Om vi börjar med att titta på topologin här i bilden så ser vi vad det är för någonting som ska göras. Till vänster i bilden har vi ett nät som heter 192.168.0.0 och till det här vänstra nätet ska vi ha en NAT overload. Till höger i bilden så har vi ett 192.168.1-nät. På det nätet ska jag ta och fixa i ordning en statisk IP och sen slutligen så ska vi tillbaka till 192.168.0.0-nätet och där fixa i ordning dynamisk NAT. Men det första vi ska göra är ju naturligtvis att få lite routing i det här. Det som jag har gjort än så länge i den här bilden är att jag har kopplat upp och kablat upp nätverket. Jag har satt interfaceadresser också på de här. Vi ser att serielänken där uppe från R2, den går ut till ett 10.0.0.0-nät som är ett 29-nät ut till vänster. Och till höger går det ut ett 10.0.1.0-nät som är ett 24-nät. Övriga nät ner till PC-LANen är lokala 192.168.0.1-nät som båda två är 24 stora. Serielänkarna är fixade som sagt och R2s båda länkar är DCE-ändar här också, inte för att det spelar någon roll för det här exemplet. Men för att börja då så behöver vi routing på den här och om vi börjar med router 2 i bilden så säger vi i vanlig ordning conft router OSPF OSPF aria 1. Och så lägger vi till nätverken som vi känner till och nätverken är ju 10.0.0.0 ut till vänsternätet och det var ett 27-nät så det blir 0.0.0.7 som är våran wildcard-mask på det. Och det andra nätet som vi kan är 10.0.1.0-nätet och det nätet är ett 24-nät så vi har en mask på 255 på den där. Så, då var routingen färdig på R2. Vi hoppar till R1. Router OSPF aria 1. Och på det här så vill jag först och främst säga att mitt FA00-interface ska vara passivt. Så jag säger passive interface FA00. Och därefter så vill jag då erbjuda mina routingtjänster på network 10.0.0.0. Och den här masken aria 7. Förlåt, aria 0 menar jag såklart. Nu kanske den snabbe skulle vilja skriva network 192.168.0.0 också. Men som vi kommer ihåg så ska vi ju använda oss av NAT här till vänster. Till vänster i bilden ska vi använda NAT overload. Och en av anledningarna till att man vill använda NAT är ju att man inte vill skylta med vilka IP-adresser man använder internt. Så att använda NAT och därefter snurra på OSPF låter ju som en liten kontradiktion. Så av den enkla anledningen så väljer vi att inte lägga på någon routing för 192.168.0.0-nätet här. Så routingen är även för R1 klart. Vi hoppar till R3 och fixar ordning lite routing på R3. I vanlig ordning router OSPF process-ID 1 och därefter så säger vi att FA00 är ett passivt interface. Vi lyssnar inte på OSPF-förfrågningar från vårt interna nät. Vi kan ändå allt om det där nätet. Och sen berättar vi vad vi vill berätta för världen. 10.0.1.0 och det är ett C-nät. Sådär, nu har vi berättat allt vad routing heter och än så länge så medför det här inga direkta fördelar. Om vi hoppar till R1 så kan vi nu från R1 pinga bort till 10.0.1.2. Det vill säga router 3s seriella interface. Så uppe i bland routrarna, där har vi routingen igång.
Vi kan av förklarliga skäl inte pinga samma interface ifrån till exempel PC1 borta i bilden där, eftersom PC1 inte känner till. Om vi tittar på hur routing-tabellen ser ut så ser vi att vi känner bara till vårt egna nät på grund av att det är directly connected. Resten av näten känner vi inte till. Ska vi då fortsätta med NAT i den här bilden, och det gör vi i nästa del.